För Gustav den tredje var oerhört stolt över att vara den tredje Gustaven. Och han var med och skapade en opera, Gustav den tredje, som blev enorm succé. Som de döpte till Gustav Vasa. Och sen dess får han heta Gustav Vasa i historieböckerna. Han är den enda av alla våra kungar som har ett efternamn. Vi säger ju inte Karl den XII Pfalz eller Karl den XVI Gustav Bernadotte. Så heter han ju inte. Så är det. Så att han, att just han blev den han blev, var en ren slump. Det är så att han hade inte någon kontroll över Sverige de 31 åren. Han var en ständig kamp mot opposition och mot uppror. Han hade 5-6 svåra uppror. Och han var, verkade inte, flera gånger var han på väg ut ur historieboken. Men anledningen att ni har den här bilden av honom, det är för att det är den bild han själv har skapat. För att några år före sin bortgång så dikterade han och skrev med sin krönika. Gustav den Förstas krönika heter den. Och det är hur han ville att det skulle se ut att han var. Och som alla som vill skriva sin biografi vill man att den ska se så bra ut som möjligt. Och han la på väldigt ordentligt. Och periodvis ljög han rent av. Så att det skulle bli en bra bok. Och sen efter hans död så tog alla historiker upp den här boken och citerade allt det som står där. Under hela 1800-talet är det den som gäller. Han lyfts upp och blir den rättvisa stränge landsfadern. Fast han i själva verket var otroligt grym, brutal, våldsam, girig, snål och totalt opålitlig på alla områden. Så var det. Och han... Det var inte riktigt var man ska börja. I hans egen krönika så säger han, ni kanske kommer ihåg att det var att sturarna hade krig med danska kungen. Danska kungen segrade, kom upp till Stockholm, lät kröna sig i Stockholm som han hade rätt till enligt konstitutionen. Han bjöd in hela adeln till kröningen, kommer ni ihåg? Och alla kom, därför det var, hade inte varit kröning på 40 år i Sverige. Det var som en stor Nobelfest. Så alla som hade rätt att komma dit kom ivriga för att vara med om den fina festen. Och även Gustav var givetvis bjuden för att hans familj var en av de finare familjerna, men inte den finaste. Han var inte den rikaste, han var inte ens den mest inflytelserika, utan det var en av en 30-40-tal rika familjer som ägde mycket jord. De som hade mest makt och de fick sitta i riksrådet. Det var personer som var släkt på något sätt med sturarna. Vasarna var avlägsen släkt med sturarna. Och de ägde gods och jord i flera landskap. Alltså var de meriterade att sitta i riksrådet. Och hans pappa, Erik Johansson, var en total nolla. Och dessutom brutal och korkad. Det säger hans egna släktingar. Men han var ju då släkt med sturarna och rik, alltså satt han i regeringen. Och beviset för hur korkad han var, det så var det så att han var flera gånger i domstolar för våldsamt. Han hade slagit sönder kyrkor och kloster, han var med och våldtog nunnor. Han överhuvudtaget betedde sig väldigt illa. Och fick, eftersom han var så fin som han var så fick han aldrig något straff, men han fick sträng åthutning. Och det finns ju domstolsprotokoll på det. Han var också bjuden självklart på kröningen och han kom rasande fart, men han kom lite sent. Så det hade redan svängt så, ni kommer ihåg att kungen sa, plötsligt så stängdes alla slottets portar. Ingen fick komma in, ingen fick komma ut och kungen skulle göra upp med sturanhängarna. Och då kommer Erik Johansson farande och bankar på dörren. Och det är låst och de säger att kungens order, ingen får komma in. Och då blir han ju vansinnig. Och förklara för dem i detalj vad som ska hända med de här vakterna om inte de öppnar dörren genast. För han är minsann den och den och den. Och då darrande öppnar de porten och släpper in honom. Och då blir han en av de första som blir halshuggen. Så att man ska inte tränga sig in på krogen, det går inte. Så det visar liksom nivån på honom. Och Gustav Vasa själv har den likheten med många av vår tids politiker. Att han hade ingen utbildning.
I motsats till alla hans kurskamrater, om jag säger så, Henrik den åttonde, François den första, de tyska furstarna, allihopa hade gått på universitet, vid flera universitet, de talade 3-4 språk, de var liksom bildade människor. Medan Gustav, när han var 14 år, slutade han skolan, och i krönikan skulle han ryckt upp sin silverdolk och slagit den genom den danska läroboken och sagt att jag ger dig och din skola 1000 jävlar. Han gjorde alltså som ynglingar gör i denna dag. Och så lämnade han skolan. Då var han 14 år. Så att han lärde sig aldrig latin. Det är som om ni skulle ha någon kommunalråd idag som inte kan engelska. Det var inte bra. Och så att hans teoretiska utbildning var väldigt dålig. Men han var skicklig ekonom. Och han hade lärt sig av sin pappa hur man sköter stora jordbruk, stora gårdar, hur man köper och säljer sår och skördar och så. Så det kunde han. Och sen när han blev kung så drev han Sverige som ett stort gods. På samma sätt. Det gick bra då. Så, det var hans bakgrund. Men anledningen till, han var då en av släktingarna till Sturarna. Och eftersom de hade tagit livet av alla hans släktingar, hans föräldrar, hans mamma och systrar var i fångenskap i Köpenhamn, pappan var halshuggen, alla andra släktingar nära led var halshuggna. Då förstod han ju att han skulle också, han låg illa till. Och då, har ni fått lära, så rymde han till Dalarna. Och ingen frågar sig, varför flyr de alltid till Dalarna? Alltid dessa dalkarlar som alltid kommer, när det är bråk så kommer dalkarlarna. Vad är det för fel på dem? Och då visar sig att dalfolket var sådana att i Dalarna fanns det ju gruvor och bruk. Och det var jobb som krävde lite tuffare killar, starkare folk. Och då tog de emot folk från hela Sverige, det kom ynglingar resande. I Dalarna fick de amnesti för sina brott. Utom mord förstås. Men när de var efterlysta kronofogdar och fruar och allt möjligt, då gömde de sig i Dalarna. Och där hade de lite torp som de odlade. De var inga bönder, men de hade för sig själva. Och de blev liksom, det blev ett folk av de här när de blandade sig med dalkullorna. Så det blev liksom ett tuffare folk, dalkullorna. Dessutom var de beväpnade. De var de enda i Sverige som alltid fick vara beväpnade. De hade den här berömda dalpilen. Så att med det här lite tuffare killar, helt folk som ishockeyspelare som var beväpnade, så var det en fin kraft att använda. Och i Dalarna fanns det inga slott, inga kungliga slott, inga adelsgods. Så det var en styrka som fanns där. Så Gustav åkte dit och hans släktingar, då Sturarna, hade en gång fått hjälpa dalkarlarna, så han skulle söka hjälpa dem. Och då har ni fått läsa fantastiska äventyr som han upplevde. Och han räddades alltid i sista minuten av någon kulla som knuffade ner honom i en grop eller kastade ner honom på dass och gjorde saker. Och det mesta av de här är bara påhitt. Och det är berättelser som fanns redan sedan antikens dagar. Men det, när man sätter ihop det, blir det en fin, spännande berättelse. Han var en väldigt skicklig storyteller. Han var i Dalarna bevisningen, det vet man, han kom så. Men han kom inte klädd i vadmal med klut och han säger. Han skulle komma dit som adelsman och släkting med Sturarna. Då kan han inte komma som en bonddränk och säga, jag är släkt med Sturarna. Han var nice. Så att han kom ju naturligtvis som en adelsman. Och då på vid jultid steg han upp på en kulle vid Mora kyrka. Det stämmer. Och där höll han ett tal. Och då ska ni tänka, vem var han? Dalfolket hade ju aldrig sett honom. De visste inte vem han var. Och han var en ung man, 23 år. Ska ni tänka, en kille från Stureplan som dyker upp plötsligt och står där och uppmanar dem till krig. Och de undrar, vad är det för en pjatte här? Och dessutom dialekterna. Det var en enorm skillnad på dialekter. Det är det fortfarande, men då var det ännu mer. De flesta som bodde i sitt landskap hade aldrig varit utanför landskapet, var inte ens utanför sin socken. De pratade sin dialekt. Och i Dalarna så finns det denna dag dialekter i olika delar av Dalarna som inte förstår varandra. Och då kan du tänka att han kommer upp där och är så här, en rik pojke från adelsman från Uppland och pratar på sturemål där, stureplansmål. Och så säger han att nu är det krig. Eller, danska kungen, han har avrättat över 80 personer, ett blodbad. Och dalkarlarna, och
Men om de har huggit huvudet folk i Stockholm, vad rörde de? Det är väl bara bra, tyckte säkert dagarna. Så, och nu ska ni gå i krig för att så och så. Och de, liksom, nu var det ju fred. Nu var det äntligen fred. Affärerna kommer igång. De kan exportera malm och saker från sina bruk till Hansan. Nu är det business igen. Så står den här killen och säger att vi ska gå i krig. Så de bara skickar iväg honom. Och då har ni lärt er att han skidade då. Han har ju aldrig skidat i hela sitt liv. Det var inga ynglingar från Stureplan på den tiden kunde skida. Det var helt omöjligt. Och inte gick han på snöskor heller. Man säger då att han gick genom den där skogen till Sele. Varför skulle han gå den absolut jobbigaste vägen som fanns till Sele? Helt obanad terräng. Sveriges Amazonas kan man säga. Helt ensam, utan kompass, utan att veta vart han ska gå. Det finns inga blåbärskontroller, inga vattenflaskor delas ut. Han skulle ha gått den vägen. Helt omöjligt. Men det är många lokalhistoriker i Dalarna har visat mig att han åkte sleden naturligtvis. Han åkte sleden runt. Det fanns sledturer. Han var en adelsman. Det kostade inte mycket. Så han åkte sleden. Så kom han till Sälen. Och där kunde han ha lämnat historieboken för alltid. Men de hann upp honom. Och varför ville de ha tillbaka honom? Jo, inte för att de hade hört att de hade halshuggit ännu fler herrar. Det brydde de sig inte om. Utan därför att de fick veta. Hela handen skulle läggas om. Kristian den andra skulle ändra hela exporten så att det skulle inte gå till Hansan utan till Köpenhamn och sen till holländarna, till Nederländerna. Hela all ekonomin skulle läggas om. Nya skatter lades på och, vilket fick dalkararna att bli vansinniga, alla skulle lämna in sina vapen. Och det är som ni kan tänka er idag. Det skulle komma någonting, någon sån här Donald Trump-stad, säga alla ska lämna in pistolerna nu. Det skulle bli inbördeskrig i Amerika. Så de här dalkarlarna sa att nu räcker det. Så de hämtade Gustav Eriksson, förde tillbaka honom. Och sen han får väl en chans då. Så han utnämndes till deras hövitsman, som det heter. Och så fick han 14 smuckekarlar som skulle vara hans livvakt. Och de här smuckekarlarna, det betyder både stiliga och raska och duktiga män. Och de här 14, det blev starten för Svea Livgarde. Och livgardet som finns fortfarande, alltså drygt 500 år gammal. Och så drog han igång då. Och då hade han ju tur på sin sida. Och det var en av hans stora talanger, att han hade tur. Och ni vet kanske att till exempel ingen politiker eller president eller härförare lyckas om de inte har tur. Som till exempel Karl XII i Narva som plötsligt får en snöstorm i ryggen. Och man måste ha tur. Och han hade tur gång på gång. Så det gick ganska bra för honom. Och han hade nog dalfolket med sig som var stora, starka och brutala. Så de liksom vann segrar. Och han avancerade i motståndskampen. Och så kommer vi till Strängnäs 1523. Och då i hans egen krönika så nämns det här så kallade kungavalet på en knapp sida. Han var 27 år. Tänk er själva, ni var 27 år och blir utnämnd till kung, valt till kung, första i ett fritt Sverige, så skulle man ju nämna det på mer än en sida i sin dagbok. Man kanske skulle ha 5-6 sidor, gärna med lite texter om hur det gick till. Hans berättelse av hur det gick till är en fantastisk historia, lögnhistoria. Det är så att ett normalt kungaval ska utlysas i god tid. Man utlyser. Kungaval ska ske där då och då. Och det ska alltid ske vid Morasten i Uppland. Det är där man valde kung. Och då skulle lagmännen från alla 11 lagsagor i Sverige och Finland infinna sig i god tid. Med 12 raska karlar som var uppväxta i varje lagsaga som vittnen. De ska komma. Alla adelsmän, alla biskopar, alla ska infinna sig vid Morasten. Och där ska sen under speciella former kungen utväljas. Ingenting av detta hände i Strängnäs. Ingen visste att det skulle bli kungaval. Det var bara ett möte för att riksrådet skulle utvidgas. Det var många tomma platser och nu skulle de utse några nya poster. Och de skulle prata ekonomi. För de hade lånat enormt med pengar från Lübeck.
Och Gustav som var väldigt skicklig på att precisera och beskriva komplicerade läger. Han var väldigt skicklig på det. Han har blivit en lysande journalist i våra dagar. Sin ett löpsedelskrivare, tecknare. Han förklarar att vår skuld är 96 tunnor guld. Och då säger han, 96 tunnor guld? Tänk bara lyfta en sån tunna upp på en vagn. Det måste vara vansinnigt tung. Och då är det 95 tunnor kvar. Så de förstod att de var skyldiga Lübeck mycket pengar. Så i Strängnäs så fanns det, visade sig, en delegation från Lübeck. Köpmän från Lübeck. Och de ville absolut börja få betalt. Och de förklarade för de svenska herrarna att om ni väljer en kung här nu, en egen kung, och bryter ut ur unionen, så får vi monopol på all handel på Sverige och ekonomin ordnar sig för Sverige. Och de förstod att nu var de faktiskt i knipa. Hur skulle de göra? Om de inte gick med på Lübeckarnas krav så kommer de gå till danskarna och skruva upp trycket på Sverige. Så de sa, okej då, vi utser en kung. Och i Gustavs krönika så står det att det var biskop Kurt som höll ett lysande tal på latin. Det var det att det var ungefär 5 personer som förstod latin. Men han skrev att det var på latin. Och att nu måste ni välja en kung i Sverige. Och så och så. Och den bästa möjligheten det är då den här Gustav Eriksson. Som härstammar, som är släkt med forna kungar och så. Och då skriver Gustav själv att då hade han själv sagt nej, ta inte mig. Det är det som säger partival i Sverige, sådana här partiordförande ska väljas för Socialdemokraterna. Nej, ta inte mig, jag duger inte. Och han föreslog 3 andra namn på äldre adelsmän och rikare och sådana som hade studerat utomlands. Tack. Och ta dem, han var ju bara 27 år, så, men jag vet att det, så här med post ger bara äter och galla och ingen honing. Och jag är så trött av kampen, jag tänker dra mig tillbaka, säger 27-åringen. Och så han var helt slut, ta inte mig. Men de envisades då, så de tog honom då. Okej då, sa han. Och så står det inte i hans krönika att när han går in i Strängnäs domkyrka och ska få svära kunga eden. Så vad som hände var att han kom in med 2 köpmän från Lübeck på högra sidan intill honom. Och där var några svenska adelsmän. Och där sitter han liksom framförd av Lübeckarna. Det finns inte ett ord om det i hans krönika eller i sådana, utan det står i Lübeckarnas och i andra papper och som biskoparnas rapporter, men inte hans egna. Självklart. Så gick det till. Så han blev inte vald till kung, utan han blev, kan jag säga, utnämnd till kung. Därför att han låg bäst till. Hans styrkor hade kommit längst i motståndskampen. Så okej. Okay. Och under hans livstid hade redan passerat 6 kungar och riksråd. Så man visste att bli vald till kung var ingen framtid trygghet på oss för resten av livet. Så de andra, hans konkurrenter, tänkte vi, okej, vi väljer Gustav nu och sen kan vi bli av med honom senare när tiden är inne. Så att han blev kung. Och då, några veckor senare, rider han in i Stockholm. Och det har ju framställt på många olika sätt. Han rider in i den befriade huvudstaden. Men det var ingen huvudstad. Stockholm blev huvudstad på 1630-talet. Och Stockholm hade när han red in, 3000 invånare. Och danskarna hade lämnat det strax innan, efter förhandlingar. Och då gick de med flygande fanor och klingande spel ut ur slottet. Och då bar de med sig allt de kunde bära från slottet. Allt värdefullt, fina möbler, allting som var värdefullt, bar de med sig ut. Så att när Gustav kommer in är det utplundrat. Allt som var glas är sönderslaget. Alla magasin, alla förråd är tömda. Och där kommer han in, 27-årig kung, utan regering, utan ministrar, utan diplomater, utan några pengar, utan någonting. Så det var ganska dåligt startläge för en ung kung. Men då visar han sin kapacitet då. Han förstod att pengarna, han måste först få ordning på pengarna. Och då, var skulle han få pengar ifrån? Jo, han kan inte ta det från adeln som var det rikaste. För det var ju hans släktingar alla, det går ju inte. Utan kyrkan hade 20% av jorden.
och rikedomarna. Och kyrkan var svag, de hade ingen egen armé eller kunde göra någon motstånd. Så han steg för steg, som ni kanske kommer ihåg, så konfiskerade de kyrkans egendom med kyrkklockorna, med alla de här stora konfiskationerna. Och det blev ju enormt uppror. För att, som ni vet, en bykyrka hade en bästa fall kanske bara en klocka. Och den klockan var ju insamlad av alla som bor i socknen. Och de hade kämpat för den där klockan. Och klockan var ju socknens röst och själ. Den hade ringt vid socken och helg, vid eldsvådor och vid krig och vid fred. Och plötsligt kom de från Stockholm och tog iväg med den. Så, över hela landet. Det finns böcker. Jag har själva sådana i min bibliotek. De antecknade ordentligt. Det har alltid funnits väldigt ordentliga kassörer. Varenda församling i Sverige och Finland, allt som de tog från varje församling finns registrerat. Det står hur mycket det vägde, vad det kostade, vad det var värt. Allting, rubbet. Och det tog ju några år, men det fick en enorm massa pengar. Så han reglerade skulden till Lübeck. Och i den vevan så verkade ju Luther i Tyskland, och då såg han hur några tyska furstar med hjälp av Luther kunde ta över hela kyrkan. Och han var helt ointresserad av religion, religiösa trosfrågor. Han var uppväxt som katolik, han var katolik, och han krönte sen 5 år senare som katolik. Men genom att bli protestant så kunde han liksom förstatliga kyrkan. Det blev Kungliga Svenska kyrkan. Och då fick han kyrkans makt. Biskoparna, de katolska, försvann. Och biskoparna var ju rikets intelligentsia. Det var de enda när han kom till som hade studerat utomlands vid flera universitet. De talade många språk. De hade ett internationellt kontaktnät, de träffades regelbundet utomlands som stora EU-möten. Då de träffade biskopar från andra länder och diskuterade saker, pratade språk, de kunde juridik, politik. De behärskade samtiden. Och de sopade han bort förstås. Och de flydde utomlands, de flesta. Och den ena efter den andra flydde utomlands. Och det är ganska roligt, för att i slutet av den här perioden, inne i hans söners tid, så finns det över 500 svenska politiska flyktingar i Polen. Alla flydde till Polen. Först till Köpenhamn och sen till Polen. Och väntade på bättre tider. För att Gustav, precis som alla hans söner, hade ingen impulskontroll alls. Så att om de blev varga eller någonting gick emot, så tog de bara vad som helst och kastade i huvudet på sina sekreterare och på alla som hjälpte till. Johan hade ett silverhammar i bälte som han kastade på folk när han blev arg. Eller de tog eldgafflar och sånt och slog det här. Och det finns många protokoll där det står att de hade tvingats betala så mycket pengar för att reparera en av den sekreterare som hade stora skador i huvudet. Så att de hade ingen impulskontroll. Så han, på det sättet, så bit för bit så tog han makten. 6 uppror, stora uppror. Och varje uppror till slut slog han ner väldigt blodigt. Så att han avrättade fler människor än Kristian Tyrann. Och man kunde inte lita på hans löfte. Han kunde lova till någon att du får frilejd. Till och med skriftligt. Men sen när man märkte att det är bättre att han bryter det här löftet för sin egen del, så gjorde han det. Det fanns ingen säkerhet alls med honom. Han var totalt livsfarlig. Så att om man jobbade för honom, så för fogdarna sa att om de hörde plötsligt ett slammer i farstun, så var det bäst att kasta sig på hästen och dra så hårt man kunde åt andra hållet, för då var det fara och färde. Man kunde inte lita på honom. Så att han var på det sättet väldigt grym. Han var väldigt snål och girig. Så att så fort det var ett arvsskifte där det gällde liksom gårdar och byar, om någonting där hade ägts av någon Sture, då var han där och tog det. För då var det hans arv och egendom. Så att mot slutet av sitt liv har han 500 gårdar runt om i Sverige och i Finland. Därför att han var girig helt enkelt. Men alla fall. Men han gjorde också en del bra saker. Han lät bygga upp
Tack vare honom så för första gången så blir Sverige ett centralstyrt land. Det hade aldrig varit förut. Med en, liksom en stark man som har kontrollen. Och genom att han hade kontroll över ekonomin och han hade sitt nätverk av fogdar som tog in skatt och som var lokala öron och ögon, så hade han ett fantastiskt spionsystem. Och genom att han tog kyrkan så fick han total kontroll ända ner i minsta socken. Han utnämnde biskoparna och kyrkoherdarna. Och när han då kom med ett meddelande så står prästen i predikstolen och säger i sin vita dräkt och med kyrklig stämma som han läser ur Bibeln. Och sen så tar han och säger: här är ett meddelande från kunglig majt. Och det är liksom med samma röst och samma allting som han läser heliga skriften. Så alla förstod att när kunglig majt meddelar något, då gäller det. Så att han hade fått perfekt kontroll på det viset som han byggde upp. Men det tog 30 år. Och det värsta upproret för honom, det var i Småland. Han skriver själv på flera ställen att han trodde faktiskt att det var slut på honom och på Sverige. Det var det största upproret som faktiskt kunde ha lett till splittring av Sverige. Under helt år lyckades smålänningarna bli av med kungens trupper i Småland. Och det hade inte hänt någonstans förut. Så att han kunde bara vinna det där genom att han lejde in 5000 riktiga legoknäktar från utlandet. Och då med deras hjälp kom de in i Småland och man fick ner allt motstånd. Och Dackes familj greps och hackades i små bitar som man gjorde på den tiden. Och var helt utplånade. Och alla fick betala enorma böter, de som inte blev ihjälslagna. Och Gustavs brev är väldigt roliga. Det finns över 20 000 brev som är dikterade honom, men det är hans stämma i breven. Han har speciellt sätt att uttrycka sig. Och han la sig i allting överallt. Han drev ju Sverige som sitt gods. Så att han skrev till ölänningarna att de ska sluta fostra upp, odla hästar. Istället ska de köpa in får. Och de där borta ska ha mera bikupor. Och ni ska skicka mera pärlor från älvarna i Norrland. Och att ni inte har skickat några pärlor måste bero på att ni tar dem själva, era skurkar. Och så blir de utskällda för det. Och han hade liksom lagt sig i allting överallt. Och några av de här breven är verkligen roliga. Han var sjukskriven. Det var en epidemi. Så han var borta i 3 månader nästan. Och nästan död. Och isolerad på ett ställe. Och så kom han tillbaks. Ursinnigt arg. Och så fick hans närmaste män höra att han låg sjuk där. Inte en enda av dem kom och hörde sig för hur han mådde. Ingen intresserade sig för hans hälsa. Och inte en enda av dem skickade en låda med preussiskt öl. Och fast de var så förmögna som de hade blivit på hans med att hjälpa honom. Så det var väldigt roliga formuleringar. Han hade ofta offerkoftan på sig. Han sa att jag gör allt vad jag kan. Jag sliter ut mina blodådror. Jag gör allt vad jag kan. Och jag blir anklagad för dåligt väder. Dålig skörd. Allt är mitt fel. Och ibland liksom var han så trött på det. Han sa att jag drar mig tillbaka. Han skulle skaffa sig ett tyskt furstendöme någonstans. Och där han skulle sätta sig ner och slicka sina sår för de här otacksamma svenska folket som inte förstod hur hårt han jobbade. Så. Men han hade familj naturligtvis. Det roliga är att han hade ingen familj förrän han blev 35 år. Och de flesta herrar på den tiden hade barn ganska tidigt. Vid sidan om också före äktenskapet och efter äktenskapet och under äktenskapet. Det var inte så konstigt på den tiden. Det visade bara att de var kompetenta och kunde producera pojkar. Det var det viktigaste. Men han hade inte gjort någonting. Det finns inte en enda vittnesmål om att han skulle haft några barn före äktenskapet. Men han kom igång vid 35 års ålder. Men det svåra med honom var att han ville ju skapa en egen dynasti. Han skulle göra en ny kungahus. Och då måste han gifta sig med en prinsessa, riktig prinsessa. Men ingen riktig prinsessa var villig att skickas upp till den här farliga mannen. Han var en usurpator. Han hade tagit makten med våld.
Han hade, när han tog makten så sköt han iväg Kristian den andra, vars hustru var syster till den tysk-romiska kejsaren Habsburg. Så det var liksom mäktiga krafter som hade utmanats. Och alla de här tyska furstarna i grannländerna var övertygade om att han kommer bli störtad den dag och Habsburgarna kommer tillbaka, självklart. Så att det var inte många som vågade skicka sin dotter upp dit. Så att han fick förhandla i många länder. Och till slut så hittade de ett litet furstendöme som heter Sachsen-Lauenburg. Som låg inte så långt från Kiel idag. Det finns inte kvar längre. Men det var ganska litet. Det var lite större än namnskylten, man säger Sachsen-Lauenburg. Så där. Men det var bra för Gustav för att det fanns legoknektar som man kunde välja. Och de var lega och de var protestanter, så det passade ju bra. Så de började förhandla med en flicka som heter Katarina om henne när hon var 16 år. Och när hon kommer upp i hon 17 och dagen hon fyller 18 så blir hon drottning av Sverige. Och Gustav talade då lite tyska, ungefär som vissa kommunalråd talar engelska idag, så där, we in Sweden. Så, men alla tyska diskussioner han har med tyska representanter, så kan man se i protokollen, han har alltid tolk. Så han litar inte, han kunde inte riktigt bra. Så att han och den här tyska fröken, han var då 35 och hon var 18, träffades inte så ofta. Men i alla fall så att hon blev barn en gång och födde en pojke som hette Erik den 14 med tiden. Och sen efter något år blev hon gravid igen och antagligen så hände en olycka. Hon ramlade, fick missfall, det blev blodförgiftning och komplikationer och hon avled. Och då var Gustav 40 år och då hade han tröttnat på sådana diskussioner med tyska furstar. Det var för förutmjukande, så att han valde ut bara en svensk flicka från adeln som heter Margareta Leijonhufvud. Och hon var väldigt liten, hon var 1,56 lång, späd, och det var tydligen en väldigt lycklig förhållande av allt att döma. Det finns många brev, ömsinta brev från honom till henne och synnerhet om alla barn. Hon födde många barn. Hon var gravid och födde barn 10 gånger. Och så han tänker på de här barnen, han ger goda råd vad de ska äta och inte äta och vad de ska se. Han bodde helst på Gripsholms slott med familjen. Han hade anlett bygga Gripsholms slott, det låg säkert och tryggt. Så att han, och de skulle segla därifrån till Stockholm, så fick de förmaningar att om det blåser det minsta ska de genast reva seglen och de ska vara klädda så och så. Och det var väldigt noga. Så att det fanns en familjekänsla där. Men hon födde barn, 10 barn på 13 år. 2 av pojkarna dog tidigt. Så det blev 5 flickor och 3 pojkar blev vuxna. Vilket var mycket hög kvot på den tiden. Det var mycket, mycket hög framgångskvot. Och då var hon död. Det var en stor sorg och saknad. Och han måste ju genast gifta om sig förstås. Han var då 54 år. Och så tog han nästa flicka från adeln, en som hette Katarina Stenbock. Och som var dotter till en av hans ledande riksråden. Och biskoparna sa att det går inte. Hon var 16 år, han var 54. Åldern spelade ingen roll på den tiden. Det var inte någon skam att hon var 16 år och han 54. Utan hon var släkt. Hon var liksom kusin med hans barn. Och hon var systerdotter till hans förra fru. Och det ansåg prästerskapet och biskoparna var mot Bibeln. Och då gör Gustav som vilken diktator som helst i våra dagar. Han tillsatte en egen bibelkommission som läste Bibeln. Och hör och häpna, de upptäckte genast att Bibelns alla lagar och förordningar finns det bara 10 stycken som gäller alla människor. Det är Guds 10 budord. Allt annat som står i Bibeln gäller bara för judarna. Ja, alltså kunde han gifta sig med vem han ville. Så blev det så. Och det här bröllopet var ganska hemskt egentligen. För att han var då 54 år. Han var inte sina bästa år. Så att han hade kronisk inflammation i ena benet. Kronisk inflammation i örat. Han hade tappat nästan alla tänder. Han hade bara några kvar som dessutom var ruttna och han stank oerhört. Och han hade värk i hela kroppen överallt. Han såg allt sämre och hörde allt sämre, självklart. Och han stapplade fram där
som fast han bara var 54 så var han väldigt sliten. Så när han i bröllopet där, det beskrivs, han kommer in i Vadstena kyrka, så var det var ingen liksom glad spelmanspelvink som kom med sin 16-åriga brud, utan han stapplade fram det då. Och det blev inte så lyckat heller. Så det blev inga barn där. Men hans stora passion var då, hela sitt liv så försökte han bli erkänd. Han ville bli erkänd i världen av europeiska furstarna som en av dem. Och man kan se många bevis på det. Till exempel i Gripsholms slott, om ni har varit där, så i rikssalen så finns det målningar runt väggarna på samtida herremän från alla tyska delstater, furstendömen. Och han finns där också, det för att visa liksom att han var en av dem, han var lika fin som dem. Och han ville bli erkänd. Och de tittade ner på honom. Han kämpade på ungefär som Macurels i Vadköping. Han försökte allt med pengar. Och på allt sätt skulle han bli så fin. Och folk skulle bli imponerade av honom. Men det blev de inte. Så när hans döttrar började bli stora och skulle giftas bort, då bestämde han i Sveriges riksdag att alla hans döttrar skulle få en hemgift på 100 000 daler. Och det var ju en enorm summa pengar på den tiden. Man kunde köpa en 20 000 hästar och oxar på det. Det var en enorm summa pengar. För att en dansk prinsessa kunde man få för futtiga 40 000. Och det fanns tyska prinsessor för 15 000. Så att han 100 000. Och sen lite han måla porträtt på alla döttrarna med bifogat text på latin av hans hovpoet, som var en tysk hovpoet, som skrev verser på latin. Och där stod på varje flicka då hur vacker hon var, hur dygdig, hur utbildad och bildad. Alla flickorna var väldigt bildade. De hade fått renässansprinsessutbildning. De pratade språk och de hade läst historia och de var alltså bildade mer än pappan. Så det var ganska fint, så att de här småfurstarna nere i grannländerna, de kunde titta på den här som en sån där tindertänder och bläddra där och titta på de här. Så att de blev lite frestade för 100 000. Så det anmälde sig då en från ett litet furstendöme som hette Ostfriesland, som låg tyska gränsen mot Nederländerna vid havet där. Och en ung man som hette Edzard den andre kom farande. Och Gustav var i Gripsholm, fick höra att det kommer en delegation som vill fria. Och han blev eldrågor. Han skickade massor med fina gobelänger, vävda tapeter till slottet från Gripsholm. Och stora silverkandelabrar och allt vad de hade fina grejer upp till Stockholms slott. Och så togs den delegationen emot. Det var 80 personer som slog sig ner och åt och drack. Och åt och drack. Och drack och drack. Och kungen blev mer och mer förgrymmad. Det kom aldrig en resultat. Han skrev, de äter och dricker som hela medlen var fylld av vin, skrev han. Att han blev så arg. Men det tog veckor. Så kom de fram så småningom med det 100 000. Att ska det betalas på en gång? Eller ska det betalas i rater? Och ska det betalas i smycken eller i cash? Eller, ja, det är mycket att diskutera. Så de kom överens om att nästa år vid pingst, då blir det bröllop. Och de reste tillbaks och Gustav drog igång en enorm apparat. Han skickade ut köpmän till tyska ledande städer för att ta reda på hur går stora bröllop till, vad krävs och måste man ha. För han ville ha allt som de hade och några snäpp finare. Så att alla hans döttrar, alla hans söner också, de var alltid klädda i det finaste kläder av tyg, det finaste tyget som fanns att köpa i Europa. Allt skulle vara finare än i någon tyst furstendöme. Till och med hans papegojor fick bara äta mandlar från Grekland och sådär. Så det var liksom, det skulle vara fint. Så han var inte dugg folklig. Nåväl. Han planerade bröllopet, fantastiskt bröllop. Det skulle bli det finaste bröllopet i Europa. Någonsin. Och då väntade de pingsten. Det hände ingenting. Det kom ingen Edzard. Men det kom ett brev. Med kurirer. Och de det här blir lite förseningar här. Och de tror att han dels blir rädd att blanda sig. Tänk om tyska kejsaren blir arg på honom. För att hans rike var underställt tysk-romiska kejsardömet. Och
och kanske han ville höja pris eller förbättra villkoren lite, så det blev nya förhandlingar. Tre gånger sköts det upp och Gustav blev mer och mer frustrerad över detta. Äntligen blev det av. Och det var ett stort bröllop och det här stora sällskapet, det kom också gäster från Europa och det pågick i flera månader. Håll igång, håll igång. Och Gustav hade då den äldsta dottern Katarina, hon var då lite på 20 år. Så fanns Cecilia, var 19 år då, och de andra var, alltså det var tonåringar. Väldigt festsugna tonåringar med stora resurser. Så ni förstår att det var håll igång dygnet runt där. Och äntligen blev Gustav var med de här och de skulle åka ner till rida hem. Och sakta, sakta for de genom Sveriges land. Och då var Cecilia med och andra av de större barnen. Och det var ett sällskap på 300 personer som kom resande. Sakta mak. Och på varje ställe de övernattade var det party, party. Och det var på kungsgårdar och herresäten. De spred ut sig. Äntligen kom de ner till Vadstena. Och där försökte Gustav få dem att stanna över vintern. För då var vintern väldigt nära. Och han var rädd, eller fått för sig att danskarna igen höll på att mobilisera. Danskarna gå i krig. Och då skulle de ta de här gänget som gisslan. Och de hade inte fått någon frilejd ännu. Så att han ville att de skulle vara kvar. Men de ville resa vidare. Men de flyttade in Vadstena slott. Och det blev ju genast party, party. Så, och då fick Erik den 14:e som var ansvarig, för han var äldst då. Han fick höra att Edzards yngre bror Johan klättrade in i en stege i jungfruburen till Cecilia. Den kallades för jungfruburen. Och de hade blivit goda vänner under dessa månader. Det var party, party. Så även om det var så att säga samtycke eller vad det heter på modern svenska, så existerade det inte på den tiden. Utan det var en enorm skymf och skam att tränga in på det viset till en ogift prinsessa. Så tredje försöket så rusade vakter in och de skriver sin rapport. Där stod Johan iförd knappt skjortan och havade knappt hosorna på sig. Så det var ju illa, mycket illa. Så de slog ner honom brutalt och slängde ner honom och band honom och så. Och Gustav uppe i Stockholm fick höra det här, det kom upp dit. Och han blev alldeles ifrån sig. Allt vad han hade försökt bygga upp av liksom glans kring sig själv och sin familj och kring dynastin och allting var nu förstört, tyckte han. Hela Europa kommer skratta åt honom och åt hans vanartiga döttrar. Och allt var förstört. Och de här Cecilia kallades upp och hon skriver ett brev att hon blev dragen i håret runt rikssalen så här så att håret lossa. Och då svarar han i svarsbrevet, det är inte alls så. Hennes hår skulle ändå lossa. Så, men det blev väldigt skandal. Och då kom det upp, som det alltid gör i den situationen, folk som ville medla, försöka medla och hjälpa till. Och till slut, efter några månaders enormt tragglade, då, i ett skede försökte de om de skulle gifta sig, men det var inte tal om. Det ville inte han och det ville inte hon heller. Och så slut blev det så att han blev inkallad. Han satt i fängelse under tiden, så blev han inte kallad till Stockholms slott. Och riksdagens representanter och kungen fick han falla på knä och be om ursäkt och förklara att det skedde ingenting otillbörligt när han var där. Ingenting, helt fel. Och så lovade han att han skulle inte hämnas på något sätt det som hade drabbat honom. Och sen så dröp han iväg. Och Gustav återhämtade sig aldrig. Han blev helt knäckt av det här. Och bara något år efter det här så dör han. Han var ju då ganska sjuklig, men han hade ingen kraft kvar. Så han dör 1560 i september. Och då anordnades den längsta och pampigaste begravningen som någonsin har gjorts i Sverige fram till den tiden. Det var ett 3 kilometer långt begravningståg som gick från Stockholm till Uppsala. Det tog 3 dagar, de övernattade på vägen. Över 3000 deltagare med trupper och studenter och hovet och alla släktingar. 3000 personer sakta mark. Upp till Uppsala domkyrka. Och där såg man att tiden hade förändrats. Han begravdes i Mariakoret. Där man förut hade dyrkat, eller inte dyrkat, men respekterat och hyllat Jungfru Maria. Där ligger man nu in kungen. Och där brukar man säga att där börjar då kungadyrkan istället.
Och där lördes han med sina två avlidna hustrur. Och så småningom kom den tredje också dit. Så att där låg de. Och Gustav Erik den 14 tar över då och blir kung. Och så då när han dör så efterlämnade han ju, men jag säger ju, idag är det ju eller hela året har det ju varit 500-årsjubileum, och man sa att Gustav Vasa grundlade Sverige. Och det gjorde han på det viset att Sverige hade ju funnits i någon form redan ett par hundra år tidigare. Men vad han gjorde var att han fick det centralstyrt, han fick ordning på ekonomin, han fick ordning på kyrkan, han fick en först egen armé, egen flotta byggdes upp, och han fick en administration som inte hade funnits förut. Och som grunden för, som sen hans söner och efterträdare kunde bygga upp Sverige på den grunden. Så därför kan man säga att han la grunden för det moderna Sverige. Och idag, jag är säker på att i det här rummet finns det folk som är släkt med Gustav Vasa. Det är sådana som tror sig vara släkt. Det är de som vet att de är släkt. Det utkom i år nämligen, det finns en väldigt envis släktforskare i Motala som heter Andersson. Han håller på över 30 år och spårar upp alla Gustav Vasas släktingar. Och de har han i tre så här tjocka böcker, det väger 9 kilo. Och då har han 250 000 släktingar till Gustav Vasa. Så att ni inte är ensamma. Och att de blev så många, det beror ju på det att hans söner, innan de blev gifta, så hade de ju barn med sina flickvänner, som man skulle säga idag. Men alla de barnen blev ju erkända och ingifta i svensk högadel. Och de i sin tur har gift sig och fått barn som nyss har slutat skolan. Och det fortsätter så här. Det blir till slut 250 000. Och ändå somliga får barn utan att gifta sig. Det blir sidolinje. Och de sidolinjer skapades också väldigt tidigt. Så att det finns 250 000. Och de sprider över hela Europa. Alla kungahus i Europa idag, till och med fursten av Monaco, är släkt med Gustav Vasa. Han kanske inte vet det själv, men han är det. Och därför att de här fem flickorna, de gifte sig med tyska furstar allihopa. Och fick barn, som har gift sig och fått barn. Så de spreds över hela Europa. Sen när släkten Bernadotte kom till Sverige 1810, så hade han med sig sin son Oscar, som är född, båda de två var ju borgerliga, födda helt utan kungligheter. Oscar är född 1799 i Paris. Men när de blev vuxna och alla Bernadotte-pojkar efter dem, allihopa giftes bort med någon prinsessa som var släkt med Gustav Vasa. Och det var det viktigaste när de hade spårat upp någon, så skrev genast med det att hon hade så släkt med Gustav Vasa. Och då ansågs den här flickan vara i en klass för sig. Hon var liksom alldeles speciell. De kanske hade ingen impulskontroll någon av dem. Men i alla fall så det var fint att vara släkt med Gustav Vasa. Så kung Carl Gustav, han har 91 trådar till Gustav Vasa på det här viset. Så att den här borgerliga familjen från Frankrike är helt invävd i den svenska historien genom de här som har ingifta prinsessorna. Så att Estelle och Oscar allihopa är släkt med Gustav Vasa. Och Estelle själv är medveten om det. Och hon är mycket historieintresserad. Så hon har liksom tagit reda på det här. Så att så kan det vara. Och så var det så att under hela 1800-talet, när Sverige förlorade Finland 1809, då var det en period, det var en andlig period som var väldigt svår mentalt. Och då försökte man i Sverige skapa en slags nationalkänsla för landet och för vår historia. Och det är inte så att man hittar på, utan allt det här hade ju hänt. Så man bara lyfte upp historien. Och då lyfte man upp vikingatiden. Och det skrevs dikter om vikingar, Tegnér. Och man började använda ordet viking. Det hade man inte gjort förut. Och man lyfte upp Gustav Vasa. Och också krigarkungen Gustav Adolf. På det sättet så skapar man för oss en riktigt fin levande historia med minnen från fornstora dagar. Och Gustav Vasas bilden av honom tog man då från hans krönika. Och man skapar den här bilden som vi alla har
växte upp med av honom som den store landsfadern och riksbyggaren. Det var han som sitter i Nordiska museet i en jättestor tron, 7 meter hög av ek, sitter han som är propp i hela svenska historien. Och Carl Larssons målning i Nationalmuseum när han rider in på slottet. Det har ju hänt. Så. Men det är de bilderna som vi alla uppväxte med i skolböckerna. Och den bilden har vi. Och det är ju sant. Han var brutal, snål, girig, hemskt på många sätt. Men resultatet var ju lysande. Det var ju mycket, mycket bättre i Sverige än han kom. Sverige var rikt, stabilt, det var ordning och reda, och tack vare honom. Så att han var i sin brutalitet rätt man på rätt plats i rätt tid. Och det måste man tänka på, att hade han gått på sån här kurs och lärt sig konsensus och HBTQ och vad man nu skulle lära sig i våra dagar, svenska värderingar, så hade han aldrig blivit riksfader som byggde landet. Så är det bara. Så, det var det jag tänkte berätta om. Ja, tack för det. Tack, Herman. Det är verkligen ett fenomen att levandegöra den svenska historien. Ja. Är det någon som har några funderat på några frågor kanske? Ja, där har vi en. Vilken roll spelade Gustav Vasa för det som kallas Gustav Vasas bibel? Jag tror inte att han skrev det, men han nej. Med i spelet. Jo, han liksom var med och bekostade hela. Han uppmuntrade bröderna Petri, Olaus och Laurentius Petri, som inte var ensamma, utan det var flera kyrkliga kommittéer som översatte var sin liten bit. Men tack vare hans initiativ här så fick vi Bibeln, först Nya testamentet så hela Bibeln, och det skapade ju det första riksspråket, rikssvenskan, som sen prästerna predikade på efter någon generation mer och mer. Och därför fick vi O, Ä, Ö med prickar, för det viktigaste var att vårt språk inte skulle likna danskan. Vi skulle komma bort från danskan och ha ett eget språk. Så de skapade det här rikssvenskan. Så det hade en enorm betydelse. Och själv så läste han inte Bibeln särskilt ofta. Nej. Någon annan fråga? Det var uttömmande med andra ord. Ja. Så kan det vara. Ja. Hör du, det här, vad sa du, var det din 69:e bok det här? Ja. Då är det dags för den 70:e snart då. Den är redan skriven. Ja, det var kanske det den, du sa. Den kommer på julen. Det är Bonniers julbok som de skickar ut till sina kunder. Och, ja, just det. Men, ja. Och 71:a boken är på gång. Och kan du tala om vad den heter? Nej. Nej, det är så. Nej, det. Eller vill du ha hjälp med att vi kan sätta en titel åt dig? Nej. Jag vet vad den ska heta. Vi är ganska bra på det. Jo, det tror jag. Men jag vet vad den ska heta, men jag måste hålla igen lite. Så det tänker du inte tala om? Nej, inte just idag. Nej, okej. Okay. Men kanske om ett år får ni veta. Ja, men den kommer i september nästa år. Nästa år, ja. Tänk vilken fantastisk. Men då, sen är det slut. Nej. Nej, okej. Okay. Så länge jag lever så det var en ledande fråga. Ja. Nej, jag har massor med idéer. Ja. Ja, det är ju så att historieintresset i Sverige har ju ökat dramatiskt. Ja. Man bör bara titta på det på utgivningen av historisk litteratur, så är det ju en expanderande genre. Ja. Och du är ju förmodligen motorn till mycket av det. Jag har nog hjälpt till, ja. Ja. Jag tycker vi tackar. Ja, jag hade en fråga. Mm? Det är ju liksom många författare som har beskrivit kungarna och i historien i Sverige och så vidare. Och du anses ju vara liksom en stor sån författare. Men det finns ju många olika uppfattningar. Är det mycket liksom, är det mycket som inte är konsensus om? Alltså är det mycket inom historien som det är olika berättelser? Jo, det är det helt säkert. Det mesta historien kan ses från olika håll och bedömas på olika sätt, beroende på i vilket sammanhang man vill se det och i vilket sammanhang verkade han, vilket sammanhang fattade de besluten och sådär. Så att det finns ju, det är alltid omstritt, de flesta sådana frågor. Exempel en person som Karl XIV Johan,
som framställs ibland som en väldigt reaktionär typ, för det var på äldre dagar. Men ingen, väldigt sällan berättar man att han la motsvarande 900 miljoner kronor i dagens penningvärde av sin egen förmögenhet i svenska statskista för att hjälpa Sveriges utlandsskuld. Han gjorde massa sådana saker, men det skriver man inte om, för det är positivt om en kung. Man kan inte skriva något positivt om en kung. Det går inte. Så kan det. Ja. Då var vi färdiga med frågedelen då, tydligen. Mm. Då tycker jag vi tackar Herman med en jättestor applåd. Tack så mycket. Och vi önskar dig, Chris, välkommen tillbaka. Ja. Med din nya bok som du inte vill tala om vad vi ska längta fram till. Men den är jättebra. Jättebra är det. Den är jättebra. Ja. Spännande. Okay.